Passer o Jimmy se ele disse. Jimmy, feel free. De fato, Bruno! Vou ver se ele manda se ele disse. Roda, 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 Hallo, hallo, een minuut. Ga nog 40 seconden kwam. 40 seconden kwam. Oké, okay. Anders, niet te wachten. Drie keer te wachten. Oké, okay, graba, graba, bro. Kola, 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 hasti! Kola, hasti! Du måste lura han, man. Han är så fast. Fan, han är parten. Kör i nu, kör. Grabbar. Vänder!
Här har vi annars den för detta egentligen utmanaren. Han står här, Kevin Klein, Kevin Klein och Coca-Cola. Inne. Okej. Till. På grund av en fick ett finger i ögat har vi varit tvungna. Jimmy fick ett finger i ögat, så vi måste låta Jimmy få återhämta sig lite. Det är jätte, munna. Det är viktigt när han säger break, det är stopp. Nej, ta upp dina händer, för om han fortsätter, han får skit. Släpp direkt. Grabbar, han behöver is på ögat. Burken, vart är burken Eagle? Vart är burken Eagle? Lägg dem. Ja, riktigt. Grabbar, som ni vet, antingen är Ivan eller ingen alls. Vi förstår att det är många som vill. Nej, jag menar ingenting mot dig. Men det är du eller han, ingen annan. Inte för att vara respektlös mot någon, men det är det som har planeringarna. Ja, mannen, du har köpt en och en halv rom. Jimmy, kolla på mig. Skit i det. Jag vet, du har vunnit. Ja. Gör det här för sig igen, bre.